All right, då ska vi nolla motorn. Och det behöver man göra när man ska göra kamremsbyte. Eller ja, om den har hoppat över en kugg eller något liknande. Och det man kan börja med då, det är att titta på remhjulet här. Nu syns inte det så bra, men om ni ser här så är det en liten skåra där. Den ska stå för nollan, givetvis. Har man inte den här plastkåpan kvar, då blir det lite jobbigare. Men jag ska försöka visa det sen hur man gör då. Men om plastkåpan, vi säger att allt är kvar som det ska vara på motorn. Börjar vi med först. Och då har vi alltså remhjulet här nere för nollan. Och sen går vi upp till kamdrevet. Då ser vi att jag tror den här punkten är lite imålad, men det är en prick så här på kamdrevet. Och den ska vara för den här pinnen. Den syns där uppe. Försöka få det så rakt som möjligt. Men där sitter den, är nollad då. Och man kan även titta i oljelocket här då. Då ska kamaxeln ligga, jättesvårt att se här. Ska se om det går. Första nocken där och andra nocken är rakt ner här. Och de ska ligga lite som ett V nästan. Alltså med spetsen mot motorn och sen V uppåt, eller vad man ska säga. Så där nollat och där nollat. Sen om man har fördelare på motorn. Oj, jag låg på handskar. Snyggt. Om man har fördelare på motorn så sitter den, eller fördelare på blocket så sitter den här. Och då måste man även nolla det här drevet. Eftersom kamremmen sitter på nu så är ju allting nollat. Men man ska även kolla på det när man byter remmen. Så att rotorn hamnar rätt där i förhållande till fördelaren. Men här så sitter fördelaren bak till på alla 7 och 940 tror jag att det är. Och då behöver man inte bry sig om det kugghjulet. Så där är egentligen nollningen på framsidan av motorn. Men sen om man håller på bak till och ska byta koppling eller ta bort svänghjulet eller något sånt där, så behöver man även nolla baksidan av motorn. Och det är jättelätt att missa här och få en kugg fel. Då kommer inte motorn att starta. Utan man får alla möjliga jobbiga problem då. Rotationsriktningen är, jag har ritat en pil här, jag hoppas att det är rätt nu. Men det är ditåt. Det betyder att motorn kommer först få, det här är ju alltså relationspunkten eller vad man ska säga, där det saknas. Det här är ett 62 minus 2 va? Eller 60 minus 2. Skitsamma. Det är i alla fall 2 sådana här hål som saknas. Och det är där och där. Och jag har ritat i de här för jag höll på att klura på mitt Megasquirt-system hur fan det ska vara. Men i alla fall 2 hål som saknas här. Och de ska ligga för, ja det lättaste, för startmotorhålet här. Och de kommer hamna här utanför eller här borta om man har satt fel i mitten här med skruvarna. Nu ser man inte det för kopplingen ligger på plats, koppling och tryckplatta. Men de ska i alla fall, de tomma där det inte finns någon hål, de ska ligga för hålet för startmotorn. Och nästan i nedre kant kan man väl säga här. Alternativt så kan man räkna här. Då kan man räkna de här topparna, alltså mellan groparna då. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Så precis vid 15:e toppen, ja, den börjar slå över där. Jag vet inte om det syns, men den börjar trilla ner i hålet här, givaren. Eller trilla ner, den börjar mäta i hålet där. Men på 15:e, där ska man sätta den. Så att från 0, alltså från inget hål, så börjar man räkna från den första toppen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Där har du nollningen på motorn. Okej, så när man kommer innanför kåpan här sen, så ser det ut så här. Och då har vi här
som för övrigt bara sitter på oljedrevet på de flesta 7 och 940. Eftersom de har fördelaren bak till och inte här som 240 har. Så har man en 240, då är det viktigt att man sätter det här drevet rätt. För annars blir timingen fel. Och då ska den där pricken sitta mot markeringen på kåpan där. Om det syns där. Men det sitter ju rätt på den här motorn, men det spelar som sagt ingen roll på 740 och 940 hur den här sitter. För att det är bara till pumpen för oljan. Och den är inte timingberoende. Det man kan göra sen då, om man inte har kåpan här nere, så har den här i alla fall, så ser man att det är en liten urgröpning där. Den ska vara i linje med det här strecket. Och då kan man ta det hela vägen upp här. Så med det strecket ska det där strecket vara alignat. Alternativt tar man bort den här brickan. På vissa bilar saknas den, det är inte bra. Det ska ju sitta en bricka på vardera sida för att klämma fast remmen här nere i alla fall. Men då kan man ju kolla det här spåret här, kilspåret. Ska ju sitta i linje med det hålet och sen upp i linje med det här strecket. Då har man nollat vevaxeln. Så ser det ut. Och den går ju att göra då även fast man inte har plastkåporna. Så vi ska försöka få något trick här för att få till timingen. Om man inte skulle ha plastkåpan här bakom, om den skulle saknas av någon anledning eller att man inte har den just för tillfället. Så vad kan vi göra här då? Då ser vi här att det är i gropen som den ska lägga sig i linje med här. Och då ska det vara 1, 2, 3, 4 gropar innan det släpper. Till exempel. Så en grop, 2 grop, 3 grop, 4 grop sitter nästan helt nere. 5:e, eller hur? 1, 2, 3, 4, 5:e gropen så släpper det. Då släpper remmen. Alternativt så kan vi räkna till en fast punkt här borta. Och då skulle vi kunna räkna, då skiter vi i groparna, då räknar vi toppar istället. Och då kör vi första toppen efter hålet uppåt. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11:e toppen ska sitta precis för skruven här om man sätter i den. Eller skruvhålet om man inte har skruven i då. Så 11 från bakom punkten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sitter den rätt för. Då behöver vi inte kåpan för den här, för det drevet. Så kan vi göra samma sak på kamdrevet då. Och här sitter den mitt för punkten och för kåpan, plastkåpan. Men saknar du plastkåpan så kan man ju kanske räkna till det här hålet då. För att få det att stämma. Vi kan först köra med släppet som vi gjorde på det andra hjulet. Så grop, vi räknar groparna från hålet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10:e är släppt. 10:e så släpper remmen. Och om vi räknar till hålet här då sitter egentligen ett hål rakt för där. Så kan vi räkna med hålen igen då. Så börjar vi med hålet för nollan, alltså pricken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15:e hålet och 15:e hålet och kuggen efter ska sitta mitt för hålet. Den var lite svårare. Frågan om jag ska köra den härifrån. Någon annan fast punkt. Jag tror nog släppen är ganska bra att räkna faktiskt. Vart börjar remmen att släppa? Vi kan ju räkna från den botten här också då. Där sitter ett hål mitt för skruven. Då har du första hålet där. Vi börjar uppifrån istället. Vid nollningen. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17:e hålet. 17:e inklusive den ska vara mitt för remspännarens infästning. Där. Och det är också där som remmen släpper helt. Då tror jag nog vi har det, va? Det här blir ju också lättare om man har en ny rem, för då brukar det vara markerat på remmen upp till här där det sitter, där den ska stämma överens med de här prickarna. Och då behöver man inte heller baksidan. Jag ska se om jag har någon. Jag har tyvärr inte de strecken kvar. Men då kan man sätta det jämt med dem då, för då kommer det sitta ett streck precis på punkten här. Då sätter man ju remmen där och sen ett streck på den punkten där. Sätter man den där och sen kommer det sitta ett streck här uppe någonstans. Då får man backa lite och tänka, det kommer sitta ett streck ungefär här uppe någonstans. Eller vänta, vi kan räkna 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Uppe där vid den kuggen kommer det sitta ett streck. Det är därför det inte ligger an mot någon kugg, utan man får tänka sig, fortsätta räkna här, så ska det strecket stämma överens med det där hålet där.